Ja, tack så mycket Jarl för den smakliga passningen. Och vad vi firar, det är ett 20-årsjubileum av TV-sportens dagliga sändningar. Det var därför tårtan kom till. Men själv har jag faktiskt just nu, i precis 40 år, fast det började i svartvitt, stått här och presenterat sport i Sveriges Television. Mina kära vänner och kollegor från